Jag heter Rasmus och jag går mitt fjärde år på datalogimastern. Men jag kommer från civilingenjörsprogrammet medieteknik. Så det är där jag gått min kandidat. Och där gick jag dataspåret, eller datainriktningen, på den kandidaten. Medieteknik är en... Alltså jag vill säga det här utan att använda ordet tvärvetenskaplig. Medieteknik är en utbildning där man får kombinera väldigt mycket programmering med annan typ av teknik. Som till exempel, eller inte bara teknik, men till exempel kommunikation eller interaktion. Så det är en utbildning där man får kombinera olika ämnen med varandra och ofta med programmering. Om man vill engagera sig i sektionen och använda studiesocialt och sådär, att det finns verkligen jättemånga olika möjligheter till att göra det. Men innan jag, alltså det var som en överraskning för mig, en positiv överraskning. Så om jag hade vetat det innan, då hade jag varit ännu mer taggad på att plugga medieteknik. Men ja, nu blev det som en positiv överraskning. Så från kandidaten så skulle jag säga att jag har fått med mig väldigt mycket programmering. Och vi har också jobbat en hel del med fysik, där vi har fått lära oss om ljud, vågor och hur till exempel kameror fungerar. Och sen har vi också läst mycket matematik och även kommunikation, till exempel hur människor kommunicerar med teknik. Ja, och ofta i alla de här olika områdena så har vi ofta applicerat programmering för att lära oss de här olika områdena. Jag tror att många har en fördom om att medietekniker blir UX-are. Och det kan man ju bli, men inte nödvändigtvis. Men jag tror att många inte vet hur mycket vi programmerar och tänker att vi blir designers. Men det blir vi inte. Eller ja, om man vill bli det så kan man ju bli det. Men det är inte riktigt där fokuset ligger på vår utbildning. Jag vet inte riktigt, jag har inga fördomar längre känner jag om data, utan det är mer att nu är jag en av dem. Men IT så skulle jag väl kunna säga att jag, eller om jag ska vara ärlig så tror jag vet extremt lite om IT, men att det enda jag kan tänka mig att de lär sig om är liksom internet och hur det fungerar. Och att de blir liksom experter på internet, men de gör säkert väldigt mycket mer saker än det. Det är jättesvårt att svara på, för att det går verkligen att bli så mycket olika grejer. Men man kan jobba som programmerare, frontend eller backendutvecklare. Jag skulle säga att flest blir frontendutvecklare direkt efter sin utbildning om man har gått med det. Eller om man vill jobba med projektledning, så tror jag att medieteknik är en... om inte den bästa, en av de bästa utbildningen för att jobba som projektledare inom teknik. För att det är ju typ det vi lär, eller vad vi lär oss på medieteknik är hur människor kommunicerar med teknik och hur teknik fungerar med annan teknik. Och det är ju typ precis vad en projektledare behöver ha koll på för att kunna driva organisationen framåt. Så en teknisk projektledare tror jag är... något man verkligen kan bli om man vill det.
Jag tror att på medieteknik så får vi applicera mycket av den teknik vi lär oss. Och det får man säkert göra på IT och data också, men att på medieteknik så ligger mer fokuset på själva appliceringen av tekniken. Så till exempel om vi jobbar med programmering så är det ofta för att faktiskt skapa någonting eller för att få det är liksom programmering är liksom en del av det vi lär oss. Men på data kanske själva fokuset är på att lära sig programmering. Och jag kan tänka mig att IT är lite som medieteknik, fast de kanske är mer att okej, de använder programmeringen som ett verktyg för att bygga system eller något liknande. Och medieteknik, där använder vi programmering som ett verktyg för att skapa en produkt. Ungefär så. Det bästa med att plugga på medieteknik skulle jag säga är sektionslivet, verkligen. Det har verkligen lärt mig så mycket, det har gett mig så mycket energi och liksom bara få vara med i en så stor gemenskap och bara få skapa grejer tillsammans. Men det bästa med utbildningen skulle jag säga har varit att vi har fått applicera programmering på så många olika områden som man har liksom fått upptäcka väldigt många olika grejer, vad som går att göra. Den bästa kursen som jag läst på hela min utbildning har varit en kurs som jag läste inom AI, som jag nu assar i också. Och där har vi fått lära oss de mest grundläggande AI-koncepten och också har fått där vi också har fått applicera dem med i programmeringslabbar. Men det är en kurs som går på mastern. Så i kandidaten så skulle jag säga att en kurs som heter tillämpad datalogi var den roligaste kursen. Där vi fick lära oss om egentligen alla grunder inom programmering. Datastrukturer, algoritmer och lite sånt. Ja, alltså det beror ju lite på vad man vill utbilda sig inom eller vad man själv tycker är roligt. Så jag skulle säga att om man verkligen brinner för programmering eller om det är det man vill gå, då kanske data är det bästa valet. Men om man inte är säker, men man tycker att programmering verkar som något intressant och man också gillar att vara kreativ, då skulle jag säga att medieteknik är den absolut bästa utbildningen att välja. För att du är inte bunden till att bara jobba med programmering om du inser att det inte är riktigt det du vill göra. Men du har också möjligheten att, precis som jag har gjort, gå åt det hållet sen mot mastern. Så om man vet att man vill jobba med programmering eller digital teknik, men man är inte helt säker på exakt vad man vill göra, då skulle jag säga att medieteknik är det perfekta valet. Nej. Var det alla frågor? Det var alla frågor, det var jättebra. Tack så mycket.